Tjena allihopa, välkomna till en ny video. Nu blir det släprenovering del 2 för en gångs skull. Och jag måste säga att det blir väldigt konstigt att kolla på den här videon, för det här är tredje årstiden typ som jag håller på med släprenoveringen, och det är bara två delar. Jag började på våren, sen så filmade jag lite, i slutet av denna delen kommer lite det jag filmade var sommar, men man ser knappt att det är sommar. Och nu är det vinter helt plötsligt. Men jag tänkte säga det att jag har precis suttit och redigerat del 2 och inser att det blir konstigt om man bara ser den och... Det var 8 månader sedan man såg den förra. Det var i alla fall 8 månader sedan jag såg det rätt. Så jag skulle rekommendera att gå tillbaka och kolla på del 1 innan. Så blir det inte lika konstigt. Och så kommer ni ihåg allt vad som har hänt också helt enkelt. Så här kommer själva videon. Så återkommer jag igen efter videon med denna snöiga årstid. Då var det dags för del 2 av släprenoveringen. Ni vet vad som gäller. Nu kör vi! Då har vi 2 stycken nya sådana här. Och de är från Valeryd, de här inga. Det är rätt mycket av våra släpdelar köper vi från Valeryd. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Okej, idag så blev det inte gjort så jättemycket faktiskt. Jag har börjat på baksidan i alla fall. Som ni ser så glänser det rätt så mycket mer här och här än vad den gör där. Dock, det här handtaget går verkligen inte av. Skruven snurrar bara inuti här, så det går inte att gänga ur den. Det får nog bli vinkelharry och ett nytt handtag i så fall. Jag vill verkligen ha bort det så att jag kan polera väldigt lätt. Och de är inte så dyra de där handtagen. Så det har tagit tid idag och det har inte hänt så jättemycket. Men ni fick en liten uppdatering i alla fall. Så vi kör vidare en annan dag. Jag har börjat polera framsidan av släpet och nu när jag polerar en så stor yta och betydelsefull, eller det är större marginal med tanke på att här är väldigt, väldigt mycket ljusare än vad det är här, så börjar jag inse att det här polermedlet som jag använder från Rupes är inte alls lika starkt eller hårt som M3s Heavy som jag har kört. Den här blir lite glansigare, det såg jag på baksidan när jag polerade att det är den här nu jag kör med dem. Den här kör jag. Och det blir lite större glans i denna än vad Heavy är från M3. Men Heavy, den har ju inget vax överhuvudtaget i sig. Den här har ju lite vax uppenbarligen. Man kan även se här, längst upp där. Vad svårt det var. Längst upp där har jag kört med den här. Och sen här i mitten så började jag med Heavy. Och det är ju mörkare nyans här i mitten än vad det är där uppe. Där uppe har det inte tagit lika bra. Men ni kan ju se vilken otroligt bra glans det är. Det blir riktigt bra. Nice! Nu är det typ dock slut för idag, utan jag tänker att jag fortsätter imorgon och då fortsätter jag nog med Heavy.
You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home. Our home, our home. We don't have to drift inside this dome. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay. And it's not too late. No, we lost our purpose, chasing all that surplus. Didn't have much, but nevertheless, we were true to each other. But now we don't even bother. I remember you being hopeful, but the tall waves have worn us down. And slowly we are drowning. That's why you need to come with me, with me, with me. Turn around 180 degrees and cross the sea. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay. And it's not too late. No, we lost our purpose, chasing all that surplus. You were all okej, då var två editar förbi och lite grejer som jag behöver förklara känner jag. Hur som helst, den sista editen slutade med att jag sprayade lite sprayfärg. Och det var här på. Men som ni ser så är det inte alls så vitt, precis. För att jag tog ut en som var hel matt. En vit hel matt. Jag kan inte stå här inne och prata. Jag tog ut en sprayfärg från Belton som var vit hel matt. När jag jämförde den med Hagmans halvblank. För jag insåg när jag sprayade på med Beltons att oj, det där är knappt vit alltså. Så jag sprayade med Beltons bredvid Hagmans på en träplanka. Och den var ju beige jämförelse med Hagmans. Anledningen till att jag tog Belton från början var för att jag hittade ingen, vi hade ingen matt ifrån Hagman. Det var slut. Men jag tog i alla fall med en halvblank istället för att hoppas att det funkar ändå. För den här ytan känns inte så blank ut precis. Men jag ska måla på med den här nu och så får vi se hur bra det gör. Och ni som inte fattar det i och för sig. Anledningen till att jag har gjort så här och slipat och hållit på med all den här skiten. Det är för att förut så satt ju reservhjul här. Med en pinne som var rätt ut. Och så var det två skruvar på utsidan. Så här är också spacklat igen. Lite fult. Men här ska det ändå så täckas över sen med stripes. Med dekaler va? Så det får se ut så länge. Okej, nu har jag kört i med sprayfärgen här. Men ärligt talat, det känns som att den här blev för vit istället. Jag tror när jag får prova Belton sen igen. Och köra med den. Shiny. Hur som helst tänkte jag förklara några saker som jag gjorde i denna videon. Och som jag inser att, okej, ni kanske inte fattar ett skit vad som hände där. Jag skruvade lite här fram på påskjutet. Och det jag gjorde, det var att lägga till en sån här. Den här biten. Det här är ett dragstångsbeslag heter det. Och det sitter egentligen här över på sådana släp som har själva påskjutet in emellan de här bjälkarna. Men jag tänkte att jag köper ett sånt och sätter där under eftersom att jag tog bort den gamla med vinkelharry för att den inte gick att använda. Så gör den lite mer stabilitet i alla fall. Sen har vi bytt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De glödlamporna har bytt till vita glödlampor för att jag tyckte att det var snyggare. Så jag har precis vita glödlampor. Jag har bytt dem till LED för att LED är snyggare. Och sen så visade jag också och sa att jag skulle använda Valeryds sådana här lämlås. Men jag bytte dem mot Brändrups lämlås. För jag insåg att Valeryd, de hade inga sådana här öglor på att sätta i hänglås.
Sen bytte jag även till svarta skärmar för att det är mycket snyggare. Bytte även den här i mitten för att den gamla var väldigt rostig och tråkig. Stödhjulet bytte jag också nu i senaste del 2, fast det filmade jag inte. För jag tyckte att det andra var lite väl sletet. Okej, det var den videon det. Jag har gått igenom det mesta precis så vad som hände. Och det är egentligen inte så mycket kvar. Men det är några grejer som jag bara glömde säga, så jag tänkte jag kan lika gärna lägga till det. Det ena, det är en sån lätt och snabb sak som att jag har satt på sån här svarta mutterskydd. Jag tror inte jag sa det någonstans i videon, men jag köpte svarta mutterskydd och satte på muttrarna. För jag tyckte det ser bättre ut. Det andra, det är också här inne. Ni vet de där sakerna som jag slipade och höll på med. I del 1 var det banne mig. Om ni såg i del 1 så slipade jag några pinnar. Och de pinnarna sitter här inne i alla fall under skärmarna. Det är fästplåten för skärmarna helt enkelt. Nu sitter hjulen på så jag kan inte visa den då. Det här är bara ett par preliminära vinterhjul dock som sitter på nu. Det var bara någonting att hitta. Mina riktiga vinterhjul, de råkade åka med ett av våra salusläp, insåg jag typ för några veckor sedan nu när jag väl skulle sätta på vinterhjulen. Så jag ska fixa ett par nya fälgar och nya däck till det här släpet också. Lika gärna. Jag tror nog att jag ska göra någonting åt den här också i framtiden, men det blir en annan video. Det blir inte de här två delarna. Men den här, ni ser, den är väldigt rostig den här i alla fall. Så här ser det helt enkelt ut här inne. Ni har redan sett det, så jag har nog inte gjort någonting mer med sprayfärgen här sen de senaste, ja, sist du har faktiskt höll på med släpet helt enkelt. Men jag tror att jag ska till och med dra sprayfärg utanför på de här ringarna så att de försvinner. För jag får varken bort de ringarna med alkalisk avfettning eller kalavfettning eller något annat tvättmedel som vi har på firman typ. Så jag tänker att jag kan spraya över dem lite grann. Annars ser det rätt så bra ut så sett. Jag hade tänkt sätta ett crossställ här också. Helt plötsligt så började jag sluta köra cross i somras. Den videon som jag gjorde för 8 månader sedan, det var sista gången jag kört cross. Jag har inte kört hoj sedan dess typ. Jag har kanske varit ute och stegrat och lekt någon gång. Så vi får se om jag sätter in det crossstödet än. Det kanske dröjer ett tag. Och sen här på väggarna, ni ser här en fet reva. Och här är även två hål. De här spacklade grejerna, det ser likadant ut på andra sidan. Det hade jag ju tänkt täcka igen med dekaler. Och det har inte skett än. Och det är samma sak där. Eftersom att jag tog en paus så kände jag att nej, men nu jag kan inte hålla på att klistra upp hela mig själv på ett släp som jag kanske inte ens kommer använda. Jag visste ju inte hur länge jag skulle ha en paus liksom. Men nu verkar det som att jag känner för att komma tillbaka. Hur som helst så tror jag att det var det i alla fall. Det kan hända att jag har missat någonting. Men det får helt enkelt vara så, för det har gått 8 månader sedan jag gjorde del 1, så det är väldigt rörigt i mitt huvud. Jag har ingen organisation längre på den här videon. Organisering, helt enkelt. Poleringen hållit sig väldigt bra också för övrigt. Jag trodde att jag gjorde ett dåligt poleringsjobb och tänkte att jag skulle göra om det, men... Ja, nu är det ju sketet här framme också, för det har jag använt lite grann. Men det verkar faktiskt ha hållit sig väldigt bra. Det glänser som 17. Så, det var helt enkelt allt för den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera på något. Gilla, kommentera och prenumerera på kanalen för att inte missa någonting i framtiden. Så syns vi i nästa video. Hej då allihopa!